Vi kan väl börja med råfrysta köttbullar. I stor förpackning till och med. För frysen hemma. Och man kan ta dem direkt ur den. Och bryna dem. Alldeles stenhårda. Man börjar med helt stekpanna. Och sen sänker man värmen. Skakar lite då och då. Och på 7-8 minuter så är köttbullar av den här storleken färdiga. Råstuvad potatis till exempel. Det är gott till. Enklast är det att ta djupfryst tärnad stekpotatis som man bara häller i en kastrull, slår på mjölk till lite lägre höjd än potatisen. Ja, och så saltar man och pepprar och kokar på svag värme en 10-11 minuter. I en sån här stuvning så behövs det ju varken fett eller mjöl. Den lilla redningen, den klarar potatisen själv av. Men mycket persilja, eller dill eller gräslök när det passar, det är gott i. Så finns det småförpackningar, enportioner, för hamburgare, snackburgare och allt vad det nu heter. De kan man steka alldeles utan fett. Det tycker jag är godast, i varje fall så är det nyttigast. Och man kan gott börja med en nästan kall stekpanna, ungefär som när man steker bacon. Och vad kan vara bättre till än en grönsaksstuvning? Med mycket grönsaker, lite redning, alls inget fett och så mycket persilja. Detta är ärtor och morötter, men det finns ju många andra blandningar också. Och fläskkotletter, det måste vi väl ha med. De här är köttiga och finputsade. Och packade så att man lätt kan skilja dem åt. Man kan tillaga allt djupfryst kött alldeles otinat. Både stora stekar och mindre bitar. Det tycker jag är den gyllene regeln. Sen undantagen är till exempel kalops. Så man kan halvtina så att man lättare kan skilja och bryna bitarna. Man ska bara aldrig tina kött så mycket att det förlorar saft. För då kan det bli torrt. Och förlora i smak och bli svårare att bryna. Nu är väl färgen på de här bra. Då saltar man och pepprar. Och så steker man efter under lock så där en 5 minuter. Brysselkål bland annat passar ju väldigt bra just till fläskkött. Och nu tänkte jag att vi skulle steka det som nog många känner sig lite osäkra inför. Fina, mörade portionsbitar av nötkött. Det här är entrecote. Utan luft i förpackningen, det ökar hållbarheten. Och så tar man bara lite fett. Och när det har skummat färdigt och tystnat, då först lägger man i köttet. Man vänder skivorna rätt så många gånger och minskar samtidigt värmen. Med en sticka kan man känna när köttet börjar bli genomvarmt. Då skär man ett litet snitt så att man kan ta köttet så rött eller rosa som man vill ha det. Och krydda, det kan man göra på tallriken. Lever är väldigt nyttig mat. Och djupfryst lever är så lätt att steka. Man behöver inte panera den. Man vänder den några gånger och snittar för att bedöma stekningen. Och till lever, varför inte broccoli? En mycket bra grönsak. Ser vi till den aktuella frågan om rätt mat och riktig näring så kommer nog grönsakerna högt upp på behovslistan för de flesta av oss. Och djupfrysta grönsaker är så lätta att laga till. Man kan till och med koka dem så här en 6-7 minuter ovanpå riset. Och strax blir kyckling med ris och curry en bättre komposition. En hel del färdiga kötträtter hör också till nyheterna. Man värmer dem bara med en liten knotta vatten i kastrullen och på en kvart är de färdiga att äta med grönsaker. Och sås, som ju väldigt många tycker om men som vi ofta blir varnade för. Jag tror att sås lockar ner mer potatis och mer grönsaker och det ska vi ju äta dubbelt upp av.